Bra där. Träna på att prata nu också, killar, i spelet. Bra skott, men det är tyst, Tjore. Prata. Kommer han. Titta så långt det är klar innan ni kör. Kör tre som kör samtidigt. Kolla, Petition. Där Anton. Så Jonte kan hitta vinklar också. Där kommer han. Titta, allt är klar. Kommer han på en touch. Vi kör åka ett par minuter till Jonte. Ah, Douglas, good time.